Klockan är 2:30 mitt i natten och jag har precis flyttat mig från soffan in till sängen. Hade en chokladfrossa precis innan jag somnade där ute i soffan. Tror att jag har somnat varenda kväll där ute. Att jag har tänkt att jag vilar lite först innan jag går in och lägger mig. Det är en tuff vecka även det här med tidiga morgnar, sena kvällar och däremellan mycket aktiviteter. Men jag kämpar på med att få både mer och bättre sömn. Inte bättre sömn för den är god, jag sover väldigt gott. Men fler timmar sömn. Tror att det skulle göra gott för min kropp som är faktiskt är rätt så sliten. Och när man sover så repareras den och får återhämtning och byggs upp igen. Så mera sömn.